Uppgift 24. Ser ni här som jag har skrivit här nu då, receptet. Så har jag den här receptet. Och frågan här är, Anne ska göra svartvinbärssylt. I receptet finns följande ingredienser som ni har sett här nu. När Anne plockat och rensat bären väger hon dem och får vikten 800 gram. Så 800 gram. Och det motsvarar 0,8 kilogram. Varför det? Därför att man dividerar det med 1000. Hur mycket socker och vatten ska hon ta till sylten? Som ni ser fick jag bara 0,8 kilogram. Så om jag ska multiplicera den också med 0,8. Därför att om jag multiplicerar ett kilo med 0,8 gram, så kilogram, så får jag också 0,8. Så får jag också 0,8 kilogram. Då måste jag också multiplicera 750 gram med 0,8. Så får jag 150 multiplicerat med 0,8. Då är det 600 gram socker. Och det gör jag också med vatten. Multiplicerat med 0,8. Så får jag 2,5 deciliter multiplicerat med 0,8. Så får jag bara 2. Nej, vad har hänt nu? Den gick tillbaka. 2,0. Deciliter vatten.